till en... ny video. Ja, så ingen annan har gjort det här. Nej, herregud, vi är först i hela världen. Ja. Nej, det är så att vi... Det var en som kommenterade att vi skulle göra slime. Och... Här är vi. Och ska göra slime. Ja, varför inte? Det kan vara kul. Ja. Jag har aldrig gjort det. Inte jag heller. De flesta har nog aldrig gjort det heller. Vi börjar väl med limmet, raklödder, lins... vätska, och sen har vi, jag har lila glitter, hon har grönt glitter. Yay. Och så får vi se vem som gör det snyggast. Eller bäst. Ja, snyggast, bäst, vilket som. Så ni kan kommentera i slutet av den här videon när jag har sett resultatet då. Vem som ni tyckte jag gjorde det. Den bästa slimen. Precis, så är du redo? Ja. Jag är jättetaggad, det här ska bli skitkul. Leka med lite lim och så. Okej, du kör den direkt alltså. Alltså, jag tänkte säga att det ser ut som någonting. Nej, inte sånt. Fan, det var jättejobbigt ut. Kan vi inte bara typ... Vänta lite. Man får inte vara dum. Nu så snackar jag tal. Men gud. Ja. Nej, men gud. Går det lite dålig i magen? Det var ju inte jättemycket lim. Okej, men jag kör på lite grann så länge så... Okej. Okay. Shake it like a Polaroid picture. Kör. Ja. Min höga hand blir den kladdiga handen nu. Ja, min med. Det luktar jävligt gott. Det luktar raklödder. Åh. Alltså ofta det ska bli slime av det här. Tydligen. Okej, hur ser det ut nu? Nej. Ja. Teamwork. Oj. Alltså jag vet inte, vad ska den här ens göra? Jag har ingen aning. Hur mycket ska man ens ha? Ingen aning. Alltså jag tror att det här är helt fel. Kanske. Det märker vi i sådana fall. Vi testar och ser vad som händer. Vad är det värsta som kan hända? Att det blir kaos utav. Min börjar faktiskt bli slime. Kolla. Ja, min med. Så fort den jävla vätskan kom in. Ja. Hej, vad sjukt. Ohohoho! Nu ska jag ha den där, jag vill också ha asmycket slime. Kolla! Det här var kul. Ibland kex. Ibland så kex, ja. Kolla, alltså kolla. Alltså det här var jättekul. Ja. Nu får vi se vem som gör snyggast då. Jag vet inte vad jag behöver, jag ville ha mer lim, det är väl typ allt. Desto mer desto bättre, känner jag. Men vi tar lite sånt här, hoppas på det bästa. Klia ansiktet. Såklart. Jäklar, det här var inte bra. Alltså det blir jobbigt i armen alltså. That's what she said. Nu tänker jag ta min lila själv. Oh, nice. Jag kan också. Ja, det kanske bara jag. Begång nu with you. Okej, nu kör vi. Men jag då? Men gumman. Men va? Jag får inte loss den. Ser du? Nej. Är inte loss den? Ja. Nice, jag har lim på mina byxor. Oj. Kolla. Åh, så mycket glitter. Det ser fin ut. Alltså ska det verkligen vara så här kladdigt? Jag tror att vi har gjort någonting fel. Nej, jag tror jag med. Kolla. Det hade varit roligare ifall vi hade haft i typ såhär neonfärger. Herregud, känner du det? Skvätt överallt. Ja, jo, jag känner det. Kolla, du har verkligen skvätt överallt. Ja, jag såg det. Det här var typ askul. Jag betar in den lite. Wow, shit. Och så här ser min ut. Nej. Ni som ska avgöra vem som har gjort det snyggast. Så, vi tar bort bordet lite. Och sen, dra ut in. Den glittrar fint, jag vet inte om ni ser det. Den är jättegrön. Ja. Ser som godis. Okej, okay, nu är vi inte. Jag vill ändå säga att det här blev en ganska fail. För vi hade inte allting som vi egentligen skulle haft, märker jag nu.
typ mer grejer som gör dem roliga. Men vi gör så här istället. Så vi, jag tänker så här att vi bakar in den. Precis. Så här. Den blir fan cool nu. Ja. Oh! Så här har vi den. Det ser ut som en allt utom slime. Vill du ha den på ansiktet? Nej. Vill du ha den på ansiktet? Nej. Jo. Nej. Så där, det var det experimentet. Ja. Tyckte du det var roligt? Ja. Ja, jag med. Det var faktiskt jävligt kul. Det här borde alla testa. Ta den där och så visar vi hela. Åh jävlar! Helvete! Det är så man gör för ett slime, du är helt lila på din näsa. Det är säkert. Och tack till dig som gav oss förslag att göra det här. Ja, det var faktiskt jävligt kul. Ta en gång till. Ja, en gång till, en gång till. Ja, och ja, med det sagt så det enda ni behöver för att göra detta det är lite lim, lite raklödde och linsvätska. Det är allt. Sen kan ni också ha kul. Hoppas ni har en skit på fredag, för det tänker vi ha. Eller hur? Ah! Så, peace out! Hejdå!